Uppgift nummer 2. Koordinatsystem visar en rät linje L och en punkt P som ligger på linjen som vi ser här nu då. Ange ekvationen på den rätta linjen L. Som vi ser här har vi m. Den här är lite rätta linjen så det skulle se ut så här. Y är lika med mx. Jag använder det engelska igen. Kx plus m. Och m hittar man i y-axeln. Så det är 2. K. Om vi ska göra ett steg till höger. Då går jag upp ett steg också. Så det var 1. Det är med 1 eller 1. Så är det här nu. Y är lika med. Antingen ni skriver 1x. Addera med 2. Eller ni skriver y är lika med x plus 2. I b. Ange ekvationen för en annan rät linje som så att den tillsammans med linjen L bildar ett ekvationssystem som har sin lösning i punkt P. Så det finns massor olika att du kan göra med den här. Vill du verkligen vill ha enkelt, så det här är det enklaste. Och så y är lika med 4. Jag skriver här alldeles olika svar. Y är lika med 4. Det kan du använda. Använder jag den här punkten. Alltså 2 stycken och en upp 1,5. Så mitt k här är 0,5. Och y är 3. Så har jag y är lika med 0,5x. Och därmed 3. Det är en annan variant. Använder jag den här. Går ditåt istället. Så. Så har vi att jag går ner istället. Så har jag y är lika med negativ 0,5x. Adderar med 5 kan man skriva också. Väljer jag den här så blir det så. Jättemycket nu. Vi ska sudda. Så. Någon kom. Och då, den här som jag håller på att säga till er. Så har vi ju y är lika med negativ x addera med 6 då. Och det finns jättemycket den här till exempel. Den. Eller 8:an, 7:an, 8:an. Och här också. 1:an kan ni göra också. Och sen 0. Det går bra också. Okej? Okay? Jag har skrivit 4 olika svar, så det räcker.